Skriv det de tal som saknas i rutorna så att likheten stämmer. Så den a där, då har vi en fjärdedel plus, om man tänker så här, en fjärdedel. Jag ska inte ha svart. En fjärdedel addera med tre fjärdedelar. Det är ju ett. Ett är hela tiden när täljaren och nämnaren är lika. Så det betyder att jag har tre fjärdedelar här som jag skulle addera med en fjärdedel. Men jag har ju åtta här nere. Så jag måste multiplicera det med två, så för att få åtta. Så gör jag också på andra. Så den skulle stå här är 6. Mm. Här, vi gör exakt samma, så har vi en tredjedel addera med två tredjedelar. Så får jag 1. Eller 3 av 3, alltså 1 är det. Så. Men jag ser att den tvåan här uppe, den tvåan där uppe, är 8 här. Så jag måste multiplicera den med 4, så får jag 8. Och det gör jag också med den här. Nej, vad gör jag? 4 där, man multiplicerar med 4. Jag skrev svaret där. 12. Det ska vara 12. Vill ni göra det här med ekohönslösning så det går bra också. Det kan ni garantera att ni kan göra det. Mm. Hur gör man det? Så har vi en fjärdedel. Addera med x åttondelar. Är lika med 1. Så har vi, om vi sätter i båda led med en fjärdedel, så har vi x åttondelar är lika med 3 fjärdedelar. Alltså sätter vi den med en fjärdedel, den här med en fjärdedel. Så det är bara 3 fjärdedelar kvar. Sen multiplicerar vi båda led med 8. Med 8. Så har vi x är lika med, vi har ju 24 fjärdedelar. Då har vi x är lika med 6. Sen multiplicerar den. Där. Hur gör man det med det andra? Och det är lite kanske svårare, men har vi en tredjedel addera med 8 dividerar med x är lika med 1 då. Subtraherar vi båda led med en tredjedel, subtraherar med en tredjedel där, subtraherar med en tredjedel, den här är 0. Så har vi 8 dividerar med x är 2 tredjedelar. Så om vi multiplicerar båda led med x, så har vi, den här är 1 nu då, 8 är lika med 2x, dividerar med 3. Multiplicerar med 3 där, multiplicerar med 3, så har vi ju, den här blir 1, så har vi 2x är lika med 24, dividerar vi med 2, dividerar med 2. Så har vi x är lika med 12, som vi fick där också. Men det första som jag gör är det enklaste, tycker jag i alla fall.